Jag ska prata om funktioner. En regel som till varje tillåtet x-värde ger exakt ett y-värde, det kallas för funktion. Och den här regeln då, den kan beskrivas på fyra olika sätt. Antingen kan den beskrivas med ord, eller med en formel. Den kan även beskrivas med en värdetabell. Eller en graf. Och jag ska visa ett exempel här. Y är kvadraten på x. Då beskriver vi en funktion med ord. Det kan ju även skrivas som en formel. Y är lika med x i kvadrat. Det är ju samma sak. Om man skriver in det här i en värdetabell så ser det ut så här. Olika x-värden ger olika y-värden. Och om jag då ritar en graf för detta så ser den ut. Så vi beskrivit den här funktionen på fyra olika sätt. Ett annat begrepp som har med funktioner att göra, det är definitionsmängd. Definitionsmängd, det anger vilka x-värden som är tillåtna. Och då behöver man även veta vilken värdemängd funktionen har. Och värdemängden, det är då de y-värden som kan fås. Och det menas alltså att de y-värden som fås av funktionen när man sätter in de tillåtna x-värdena. Jag ska visa ett exempel här. Ser ut så. Här har vi en graf. Då ser vi att x-värdena på den här, den är mellan minus 20. Mindre än lika med x, mindre än lika med, och här går det upp till 120. Det här är alltså definitionsmängden för x. Det är här den funktionen är definierad. Och det gör då att de y-värden som fås, som alltså är värdemängden, kan jag också avläsa här. Minus 40, mindre än lika med y, mindre än lika med 120. Så vi har definitionsmängd och värdemängd för den här funktionen. Ett annat begrepp. Det är kontinuerlig funktion. Och en kontinuerlig funktion, det är alltså en funktion som kan ritas utan att man lyfter pennan. Till skillnad då från en diskontinuerlig funktion. Där det då finns ett hopp i funktionen kan man säga. Och jag ska visa två stycken exempel på detta. Först här har jag en kontinuerlig funktion. Den här funktionen kan jag rita hela vägen inom definitionsmängden här utan att lyfta pennan. Medan den här diskontinuerliga funktionen, ja, det är ett hopp här. Så jag måste lyfta pennan om jag skulle rita den här. Det finns även ett begrepp som är diskret funktion. Och ett exempel på den kan se ut så här. Så. Då är funktionen, den ges bara utav ett antal punkter. Det exemplet här, det är hur kostnaden när man köper frukt. Om den beror på hur många man köper. Köper jag en eller kostar det 5 kronor? Köper jag två, kostar det 10 kronor. Eftersom jag inte kan köpa 2,5 äpple till exempel, så finns det ju inget värde på funktionen här. Och då kallas den för diskret. Om jag ska beskriva alltihopa det här med matematiskt språk. Ja. Skulle man kunna säga så här. En funktion, den är kontinuerlig i punkten x om absolutbeloppet av f av x plus o minus f av x kan göras godtyckligt litet genom att välja ett tillräckligt litet h.
Och detta gäller för alla x definitionsmängden. Är funktionen kontinuerlig? Så det här är definitionen för en kontinuerlig funktion.